egentligen går den ner där. Mm-hmm. Men vi har en lite tuffare sträckning. Det är rot här nere. Ja. Den får vara lite ten.
De rötterna där blir jävligt glatt när de kommer med fullt tryck på framhjulet, så sklir det på rum. Ja. Vi kan nästan bara dyra det. Jaha. Ja, det är någon som har bräckt i armen på den sten där nere. Jaha. Det är fint det med alla de som inte kan köra ordentligt men som måste ta snarvägar. Där har vi Norskebacken. Ja. Som vi kan ha. Men är den så som här uppe hela vägen eller? Ja, så avslutar med en gärdsgård. Vad är det för något? En stenmål. Oh, ja, okej. Okay. Mm. Du får gärna pröva. Nej, kan du ta det nästa gång jag kommer. Men den ser inte så illa ut alltså sån här. Så länge du har grepp liksom så det är inte något problem att vända uppe vid granen där så pröv det uppe vad visst du vill. Ja.